Idag ska Birgit och Gunnar baka pepparkakor. Pepparkaksbak, alltid lika mysigt. Gunnar! Tänk att det är på TV! Men vi ska ju laga pepparkaksbak. Nej, inte nu igen. Men det blir ju kul. Nej! Men... nu ska vi baka. Men till det behöver man ju pepparkaksformer. Jag hämtar det. Då får vi köpa en ny. Är det så pass? Jajamensan! Gunnar tycker att man borde anordna en tävling där vinnaren belönas med en epatraktor. Är Gunnar redo? Ja! Är Birgit redo? Ja, Anna. Då kan pepparkaksätningstävlingen börja om 3, 2... Men vad gör Birgit? Jo, hon tiktokar! Det här är det värsta! Hon kan inte tiktoka när de tävlar! Vidare till Gunnar! Han gloppar i sig som en riktig kakonsten troll! Sitter kram! Och han har bara en kvar! Birgit kommer till el! Men vad gör han? Nej, han tar Birgit! Är det slagigt? Ja, tydligen! Nu har Birgit bara en pepparkaka! Och Gunnar har cirka 5383,2! Och nu så gloppar han i sig! Och Birgit har en fjärdedel kvar. Oj, det här är väl. Oj, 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 han kommer ikapp. Och vi har en vinnare. Gunnar är vinnare. 2019. Ja, men Gunnar, ska du bara göra lastbilar? Gunnar.